detta är Antti och hon som filmar är Vilma. Och vi har tänkt göra en liten uppfinning om, ja, så detta kommer att bli klart. Ja, när jag kommer hem, då är det alltså så att jag åker ta upp väskan på mitt rum. Och då trycker man på en knapp där uppe och så hissas då väskan i korgen upp. Så här får jag det. Så det ska vi sen inte väskan. Visst är det.